skriv det, skriv det, skriv det, skriv det. Ja. Hon pekade ju på vad jag skulle skriva, min signatur. Ja, men förstod du inte då att du sålde fastigheten till henne? Jag kunde ju inte läsa pappret knappt ju. I det månskenet utav tre stycken stearinljus som stod på bordet. Det var ju lögn och förbannad dikt och göra på det viset. Det är alltså det här huset bakom mig som allting handlar om. Fastighetsbråket mellan KD-ledaren Ebba Busch och pensionären Esbjörn Bolin. Han sålde sin gård till Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch. Dagen efter ångrade Esbjörn Bolin sig och försökte få avtalet hävt. Ja, någonting måste du ha slagit om i skallen på mig på något vis, ja, i alla fall. Ja. Att det blev åt helvete. Ebba Busch ville köpa fastigheten då hon behövde ett boende nära sin ex-make. Är det så att Esbjörn absolut inte vill sälja och det är så att tvärt emot hur jag uppfattat honom att han inte är kapabel att fatta egna beslut kring sin egen fastighet och vi reder ut det här med de här två andra personerna som nu gör anspråk på fastigheten, ja, men då kommer jag självklart inte att fullfölja detta. En av de drivande för att häva köpet är Esbjörns brorson Mats Bolin. Enligt ett skriftligt avtal dem emellan ger Mats Bolin sina ärvda andelar av huset till Esbjörn i utbyte mot att han ska få ärva hela fastigheten från Esbjörn. Mats hävdar att Ebba Busch lurade hans farbror när hon köpte huset. Ebba Busch säger å sin sida att hon gått mycket varsamt fram och gjort allt rätt och riktigt. Hon säger också att alla hennes förslag till lösningar och möten har avvisats. Därför har hon valt att lämna in en stämningsansökan. Och det var här också, här inne i huset, som de två skrev under handlingen. Den handling där båda har sina namnteckningar på. Frågan är då alltså om då Esbjörn Bolin förstod vad han gjorde när han skrev på den här handlingen eller inte. Ebba Busch har polisanmälts av Esbjörn Bolins ombud. Dels för att hon fällt träd på fastighetens tomt, en anmälan som lagts ner, men också för grovt förtal. Ett ärende som justitiekanslern just nu har på sitt bord. En psykologutredning från Esbjörn Bolins sida hävdar att 81-åringen har försämrad kognitiv status. I det här fallet försämrad tanke- och minnesförmåga, vilket gjorde att han inte förstod vad han skrev under. Den utredningen har i sin tur underkänts av Ebba Buschs egna experter. Hur känns det nu då inför att du ska träffa henne i Uppsala tingsrätt nu på tisdag? Ja, det känns det inget känsligt med det. Vad tänker du säga till henne då? Man behöver inte säga någonting till henne. Inte så att hon ska få köpa huset i alla fall så du kvittar alla problem? Nej, hon ska inte köpa huset. Jag har ju skickat papper till henne för 17 och talat om. Sen att hon inte vill godta det, det är ju hennes problem.